Mynek landar och dör. Eller? Jag far där med Citilen en död sak! Oh jävla! Jävla! Fall damage är min största fiende. Brukar vara så. Nej, sen skjuter han. Här kommer Adrian. Är det du, Mynek, som kastar eld eller? Det är jag. På mitt hus. Ja, på mitt hus också. Fan. Jag är inne i huset som hinner nu. Men det kändes som att det var på vårt hus. Jag tror inte det dock, Adrian. Nej, kanske inte. Nej, det brinner inte just på oss just nu i alla fall. Kan man ju den här innan. Nej, det är inte. Vart fan tar han vägen? Han flydde den jävla frisen. Vem? Hon är grön? Ja, en som jag, en annan som jag jagar. Ah. Men när jag sprang ut och jagade honom så kom hon i grönt efter mig. Ja, ah, hon är grönt då, hade jag. Ja, jag vet. Jag fick han! I did it! Wow! Man har dödat någon. Vart är han? Du har han direkt eller? Ja, jag dödade han. Vill någon ha flapjack? Han dog direkt. Den här. Vill jag har en flagg. Flapjack, Ralf. Är det en epic? Nej. Har du sköldar, Adrian? Nej. Where we're going, we don't need shields. Need kills. Death can have me when it earns me. Fuck, jag behövde ladda om. Got him. Nice. Vad fan kroppen iväg då? Lite oklart. Där. Tog honom. Nytt. Enemy girl! Wow. Jag bara såg dig flyga av den. Oh. Där är ni. Följer du efter mig nu eller fan grejen? Följ efter mig med den jävla grisen och knockar mig överallt. Min gris vill inte längre. Det bara nej. Fan vad skönt. Den tröttna mine här. Är det slut på han? Det är slut på han. Han bara åh. Fan. Jag orkar inte längre. Åh, någon skjuter. Åh, det är dem. Tycker vi drar ifrån. Ja, det tycker jag med. Jag vill inte ha att göra med dem. Vi har en bounty här i närheten. Ja. Den tycker jag vi kan ta istället. Var fan är folk då? Eller heter det? Nej, det var NPC:n igen. Vad fan gör han här? Oh my kan god! Kan han låta med Val? What the fuck? Han tog nästan död på mig. Vadå? Han högg sönder golvet under mig så att jag föll till min nära död. Mynek? Nej, NPC:n. Ja. Men... Ah, NPC, här Albert... Så! Dö! Ja, 10 meter fortfarande levande här nästa hem. Abba, nu. Inte längre. Nice, ni tog henne. Gött. Gött. Alltid. 40 pers kvar. Boy. Trust me, boy. Har du några sniper ammo? Boy. Om jag har. Hur mycket behöver du? Jag har 7. Tack. Hur mycket har du nu? 17. Jag har 19. Så. Nice. Ser du folk? Nej, inte just nu. Behöver du sniper ammo eller vad behövde du? Nej, jag har redan gett honom. Okej, bra. Jag använder inte sniper ammo. Vill någon ha de här 12? Fan, vi är här igen. Ja, vi har gått runt i en cirkel.
Du vilse. Vi följer dig. Oh my god. Oh, jag hittade en teleporterparty. Jag ska ta den. Det funkar. Nej, det funkar inte. Okej, det var en normal toalett. En normal toalett. Det kommer folk. Vart då? Ja, det är NPC här. De åker magnet. Med oss med. En är död. Han är också hos mig. Ja. Jag är hos dig igen, Adrian. Jag försvann en stund på vägen, men jag saknade dina sinnen, vet du. Jag saknade dig med. Ja. Någon... Jag tog en till. Det är en sista här utanför till... Jag har inget vapen på mig. Jag tog honom. Bra. Bra. Nej, nej. Alltså, herregud. Alltså. Det är 23 pers kvar i matchen och man, jag har inget vapen. Jag tror jag bort den och så har jag min SMG. Alltså, hur fan jag dör. Alltså, det finns ingen logik. Det är mitt i en 3v3 strid och efter den är färdig och alla är döda. Jag bara, jag har ingen vapen. Jag bara plockar dig, för fan. Okej, hitta en kammad SMG. Jag är lugn nu. Oh my god, alltså det finns inget värre än att få reda på att det gick fan lite åt helvete för Minex vapen där, alltså. Åh, fan. Jag har ingen vapen. Jag kommer upp, du bara, det är folk hos mig. Ja, jag dödade två och Minex bara, ja. Du dödade en tredje, han bara, ja, jag har inget vapen. Alltså. Vad har du i inventoriet? Jag får fråga. Jag har 20 medkits, en hälsfri. Han kör fucking support. Han kör en jävla DPS här eller tank. Han kör fucking support. I ett Battle Royale-spel. Fan, här har jag du, här typ motorcykel, gå och leta efter ett vapen eller något. Motorcykel åt mig, bra. Ja, leta efter ett vapen. Men jag har ett vapen, jag hittade en SMG i combat jag får. Vart är de? Jag blir beskuttad. Han är tillbaka, boys! Var är du, Adrian, där? Ja. Nej, där är han. Snyggt. Timing. Fan, vad klassisk. Oh my god! Boom! Det är fan synd om honom. Två jävla sniperskott. Varsin sniper i magen och bara... Det ändar. Fan. Mindhack! För fan! Vad gjorde han nu? Är du död av fall damage eller? Ja. Jag hade sikte på honom där borta också. Vilket stör mig sönder. Jag har medkits, det är lugnt. Jag har medspray här så det är lugnt. Jag med, men ska jag spraya dig? Jag springer uppåt eftersom att jag måste ta mig upp till högre mark. Däremot så kan du komma och byta medspray med mig. Spring inte på mig. Ja. Så, tack. Som sagt, supporten Mindhack. Ja. Passa på teamkillen när du kan. Ja, men jag är alltid support. Antingen ser jag support med Belai eller ser jag support med Grisa. Antingen supportar du våra team eller supportar du de andra. Ja, Grisa går då. Man vet aldrig riktigt. Oh my god. Surprise. Ja, men du vet, jag fick heala mig med min medspray, så jag bara... Du får komma och byta medspray. Ja. Yeah. Ja, jag är fulladdad på vapen och två fiskkajan. Nice. Två termofish. Jag är här borta någonstans. Nej.
Ja, ja, där, vi är tre. På den markören är du, men du markerar den andra utanför zonen. Jag är den jag är. Ja, jo, det är här och där är där, där man inte är. Ja. Men, här har man det, alltid med sig. Precis, det håller jag med om, men i de flesta fall. Ja. Oh. Bakom oss. Yes. De har typ följt oss, eller något. Jag kommer göra slut på grisen här. Oh, det är nej, dina fanboys, Albin. Ja. Yep. Jag dog. Åh oh, nej, det är de... inte bra. Han kommer nu. Ja. Fuck. Jag var lite sent. Fuck. Supporten till undsättning. Ja, han har det som gör. Han träffar snön. Så mycket snö dog i den fighten. Mm.